Ja, aj, aj, här var det grus. Och det gjorde ont. Nja. Ja. Ja, han tittar i kameran. Men för fan, det kommer bli likadan film som jag gjorde när jag var liten, eller vad jag säger. Hallå, jag vill inte se ditt rövhål. Nej. Jo. Jo. Men för fan, nu sätter han rövhålet mot mig igen. Det är hans sätt att visa uppskattning till mig. För allt jag gör för honom, som i och för sig inte är särskilt mycket eftersom jag typ aldrig är här, men ja. Nu gör jag mycket, nu kliar jag på honom och får hår på handen, ja. Kliar honom i huvudet eller nacken. Ja. Och kliar honom på ryggen tills han somnar. Eller något. Fan. Du har massa ludd överallt. Nu börjar han vibrera. Nu skakar han. Nu har han ludd i örat. Men. Nu kommer luddet. Nu kommer öronluddet. Men. Hallå, jag vill ta bort ditt öronludd. Där har han öronludd. Ja. Nu ramlar den av, tror jag. Inte kvar längre. Ja, nu har han nästan inget löshår kvar heller. Hey, någon borde ta en sån här roller eller något och köra på någon sån borste funkar också. Ja, just det. Det där knepet hade man glömt bort. Nu tror han att man ska... Nu vibrerar han. Nu är han kattisk. Fy fan vad kattisk. Nu har han fått syn på något. Men... Det vill jag få med. Ja, och så upp marslet mot mig. Men, åh, jag vill inte ha... Nej, du kommer kissa på mig. Jag redan blir nedkissad av en av Annikas katter. Där har man barndomsminne, för där stod man och lekte med vindkvarn, väderkvarn, vad den heter. Jättemycket när man var liten. Det var roligt att snurra på den. Han där. Han är kattisk. Han sätter upp arslet mot mig igen. Nu är han nöjd. Shit, vad gullig. Han kelar med telefonen. Nej, inte arslet i mitt ansikte. Du förstör hela stämningen. Jo, det gör du. Jag som hade det så mysigt. Jag som hade det så trevligt. Det var ju trevligt. Ja, det är lite synd att man inte kan zooma, tror jag inte i alla fall. Upps. Det gick som.
Nu har han fått syn på något som jag tydligen inte fick. Splätt. Det där var oväntat. Han spejar ut mot horisonten och kittlar mig med svansen på armbågen. Fy fan vad fåglisk, eller kattisk. Nu byter jag. Byter jag. Sommaren är en bra period att inte vara deppig på. Men det visste vi sedan förut. Ska vi se om han börjar förfölja mig här. Om han gör som Ankan på filmen på YouTube. Nej, han sprang iväg istället. Nu blev han övergiven tydligen. Det kittlas. Förlåt mig, jag tappar balansen. Nej, inte sätta arslet mot foten. Han har fotfetisch. Som sagt, vi fan har fotfetisch. Oh. Fotfetischkatten Findus. Det är ett skitbra smeknamn. FFKF. Fotfetischkatten finns, FFKF. Fotfetischkatten finns, nu ska vi se om han ska leka. Nej, han var rädd istället eller något. Han såg min böld på tån eller vad man ska säga. Har du något, nu ska jag stänga av den här, men har du något sista ord att säga till tittarna? Nej, inte, alltså inte slicka på kameran. Om du har något sista ord. Jag vill ha ett ljud. Typ, eller, ja, det där funkar. Han slängde iväg stenen. Ja, nu blev han lite lat så nu bowar vi här. Säg hej då. Oj. Nu var det läskigt. Nu drog någon in där.